Liksom när vi fick övertala Thomas att göra en show till då, va? Ja, just nu är det ju fullt fokus på 15 september. Cirkus Stockholm. Och då är det ju premiär. Fram till dess så är det ju ett enormt arbete. Väldigt många människor involverade. Och ja, ni får följa med och kolla in lite. När jag gjorde Showtime, den första showen, då tänkte jag att det här blir min enda föreställning på en fast scen. Och det var väldigt roligt. När det var klart så var det klart. Men sen så har den där känslan bara växat. Det finns lite mer att göra på den här typen av scen. Så det är ju anledningen till den här nya föreställningen. Så är det. Och varför gör jag det? Jo, men jag är lockad av... Jag tycker om att vara en del av ett sånt här maskineri. Det är en massa människor. Alltså vi är en 30-40 pers kanske på och bakom scenen. Här är det ju... En feel good kväll med låtar man älskar. Och vi måste hitta ett sätt att hitta en konstant förändring, en teknisk förändring i den här scenbilden för oss som kan överraska på olika sätt. Så är det. Omöjligt med att föreställa mig det här. Jag tänkte mycket på det i morse när vi hade promenad. Att så här, när ni beskriver de här som man ska bära runt på, det låter skitfult i mitt huvud. För jag tror ändå att det är ganska viktigt, som vi är inne på Thomas, att showen inte blir för baktung, va? Jag har en del skisser. Jag skulle skriva med A3, men så blev klockan 3:13 och jag slängde min taxi hit istället. Så det blev små bilder. Ljusvägg här bakom som ingen har sett i hela sitt liv förut. Det är ett stort gäng och det är en väldigt rolig process. Liksom när vi fick övertala Thomas att göra en show till då, va? Då så sa Thomas, då kan inte den vara som den vi gjorde senast Showtime, men vi måste göra någonting annat. Och då åkte vi runt lite grann. Det var Thomas självklart. Och Mattian Kell och Staffan Holm från Lamination var med också. Och jag, vi var runt, vi var i New York. Vi var i Riga också och kollade på showet. Vi var i Las Vegas. Morgon. Another day in Las Vegas. What a guy. Äntligen får jag träffa honom. Ja. Så vi har varit runt lite grann överallt för att få inspiration. Och samtidigt som vi fick den inspirationen så satte vi oss också som på konferensrummet och liksom började stolpa upp och göra ordning. Och Thomas är ganska driven själv i detta. MGM. Vi ska se på Car som ska vara en av de mest spektakulära scenproduktionerna kreerade någonsin. Vi får se. Ja, jag är helt tagen alltså. Makalöst. Och just den processen är väldigt rolig. Man ser en föreställning. Efteråt pratar man om det. Ofta så reagerar alla olika. Har liksom noterat olika saker. Och snart så hade vi liksom en skiss, en schema på hur showen ska se ut. Och det blir så manuset då för... Alla de andra kreativa teamet, hur ska scenografin, vilka kläder ska vi ha, vilka bilder behöver vi, vilken musik ska vi ha som passar till detta och sådär. Och Thomas är ju, förutom att han är artist så är han ju en jäkel på att veta hur man sätter ihop shower och han kan sin publik liksom. Ska vi se om de har boots med rätt klack, det är viktigt det där. Är det för lång annars, eller är det gångstilen? Ja, det påverkar gångstilen så man har rätt kroppshållning och attityd. Ja, Thomas, vad är intrycken så far av Vegas?
Ja, det som förra gången, det är en kulturell chock, får man säga. Samtidigt så har vi sett väldigt mycket bra artisteri, imponerande artisteri. Million Dollar Quartet såg vi igår kväll. Imponerande artisteri, det måste jag säga. Sen såg vi Michael Jackson, One. Det var artisteriet också imponerande, men även produktionen var makalös. Nej, men så det kväll blir Rod Stewart, det ser vi fram emot. Och det blir väldigt kreativa, bra resonemang och diskussioner. Och ur det så får vi ju väldigt mycket idéer, så är det ju. Och det är ofta, man kan ju se någon väldigt konkret, så att ja, men det där var bra gjort. Men tänk om vi flyttar över det och gör det tvärtom, eller vänder upp och ner på det på sidan. Alltså det där, det ena leder till det andra och det blir, ja, man tar processen vidare och det dyker upp nya lösningar och nya intressanta saker man kan göra. Ja, jag blir nervös. Fast inte som förr. Utan, det kanske inte ska kallas för nervositet, utan mer att en viss anspänning som gör att man är fokuserad och på hugget, så att säga. Men nervositet så, nej. Alltså jag trivs ju på scen. Jag älskar att stå på scen, vanligtvis. Mestadels. Så att nervositet, det är inget problem. Det är det inte. Ja, vad ska man annars göra? Kan man fråga sig och fundera på. Och då har jag kommit fram till att det är det här som är mest meningsfullt för mig. Att skriva och spela in. Och, inte minst mötet med publiken är väldigt viktigt för mig. Den där energin och den där glädjen som man kan uppleva tillsammans. Det lockar fortfarande att få vara en del av det. Och sen känner jag också att jag är bättre än någonsin. Jag har några år på nacken och har lärt mig en del på vägen. Och ja, trivs med det. Här var det full rulle för bara några minuter sedan spelade in Skavlan-programmet. Det kändes kul, det var häftigt att träffa alla deltagarna. Nu är det dags att gå hem. Så, en ny dag och Arlanda och flyget väntar. Några dagar semester, det ska bli fint. Igår spelade jag in Skavlan. Ja, kändes bra. Sköna gäster och roligt att få spela live. Det har varit några intensiva veckor. Mycket arbete med föreställningen. Det har fotograferats och testats olika varianter. Ja, känns lovande, men nu ska det bli skönt. Bara ta det lite lugnt.